Hejsan! Vi ska prata lite andning idag och ska i slutet på videon visa ett test du kan göra för att se hur din andning fungerar nu idag. Att andas på rätt sätt är otroligt viktigt för din hälsa och det förbättrar bland annat din matsmältning, förbättrar blodcirkulationen, du förbättrar lymfflödet i kroppen, du syresätter dig bättre och det är också kopplat till hållningen, att du får en bättre hållning av när du andas på rätt sätt. Och med att andas på rätt sätt så menar jag att du andas med diafragman som ligger här i magen. Okej, jag ska visa ett test som du kan göra för att se hur din andning fungerar nu idag. Då lägger du dig på rygg med böjda ben så här så att du kan slappna av magen. Och så tar du och sätter ena handen här på, nere på magen och ena handen uppe på bröstet. Och så tar du ett par djupa andetag och försöker bara att andas med magen. Så bara den här handen som du har på magen ska röra sig. Handen på bröstet ska vara helt stilla. Och här ska du få magen att röra sig ett par centimeter upp och ner när du andas. Så när du andas in åker magen upp och när du andas ut så åker magen ner. Och det här bröstet ska hållas helt stilla så andas endast ner i magen. Sen så kan du ta båda händerna och så sätter du dem här på utsidan av revbenen. Så på bröstkorgen här. Och trycker, håller ett lätt tryck inåt. Och så tänker du dig att du andas som en fisk så att du försöker vidga på bröstkorgen och pressa händerna utåt. Här ska du då få bröstkorgen att vidga på sig ett par centimeter utåt. Och andningen ska inte gå upp i bröstet. Det är vanligt här när man försöker pressa händerna utåt så andas man upp hit istället. Och lyfter hela bröstkorgen. Men här försöker du mer andas bara utåt sidorna. Så gör de här två testen. Om det känns svårt att andas, att få magen att röra på sig ordentligt här och att få vidga bröstkorgen, så är det ett tecken på att du behöver göra övningar för det här. Och det kommer jag dela med dig här inom de kommande dagarna. Så kommer jag varje dag att dela en övning som du kan göra för att förbättra din andning och för att öppna upp stelheten så att du kan andas bättre. Så håll utkik för de videorna. Hej då!